fråga er i panelen. Hur tror ni att den här frågan ser ut om 5 år? Finns det anledning att ordna ett nytt seminarium med utgångspunkt av en ny rapport som kanske Lars-Åke har skrivit eller någon kollega till honom om hur sakta det här går framåt? Vad säger du, Simon? Hur tror du att frågan kommer att utvecklas? Vi måste nu jobba mycket för det här. Jag sa det om den här politiska viljan. Vi måste skapa också den här politiska viljan inom våra partier. Jag tror att i min parti i Finland, i Centern, det är lättast därför att det finns så mycket släktingar. Varje riksdagsledamot i finska Center i riksdagen har så mycket stor släkt här i Sverige. Det har stor motivation också att jobba inom det här. Men jag vill säga bara det att just den här tekniska utvecklingen har skapat det här problemet också. Så att det är en del lösningen också. Jag hoppas att riksdagen i Sverige har pengar för det här också. Lite mer i framtiden. Sverige är ju rik stat och ni har väldigt mycket bra ekonomi. Vi har dålig ekonomi i Finland. Men vi har lyckats göra det svenska språket ställning i Finland mycket bra. Den är tryckad med våra egna pengar. Så måste ni göra också någonting för finska språket i Sverige. Eller hur, Karin? Karin, så tar du den passningen? Ja, jag tar den passningen, men jag vill bara kommentera lite grann och säga att Sverige är inte så rikt längre. Det är liksom bara... Men nu inför valet. Ja, precis. Ja, men det är så, nu kommer det inte valtjosen här, men jag går inte in på det, men jag bara säger så. Vi har massor med utmaningar och jag tror den bästa förutsättningen för att vi ska gå vidare med det så handlar det faktiskt om att vi ska vinna valet. Det är så det tror. För då tror jag faktiskt det som Raimo säger här. Den Sverigefinska föreningen i riksdagen är ju väldigt stark. Vuxit är väldigt stark, måste jag säga. Och har väldigt mycket arrangemang och man har väldigt mycket uppvaktningar. Men det är klart, det är bättre, om jag får uttrycka det lite grovt, att sitta vid köttgrytorna. Man får bättre respons då. Så jag kan bara säga så, jag hoppas innerligt att det finns den där politiska viljan om 5 år att vi har tagit ytterligare steg. Och tack för kommentaren och de här teknikaliteterna från Teracom. Jag inser att jag behöver lära mig lite mer om det. Det finns en ganska utförlig redogörelse av de tekniska frågorna i Nordens tidning, senaste nummer, där den här tekniska specifikationen av de här Lars-Åkes utredning finns. Vad säger du, Raimo? 5 år framåt? Ja, alltså Lars-Åke har ju skrivit det i sin... hitta de här lösningarna, ta bort hindren som du pratar om här. Och då är det ju, för min roll är ju helt tydligt att ta det och väcka opinion hela tiden i de här frågorna. Och fler med oss, fler organisationer, fler partier och så vidare, och se till att stöka till ordentligt så att alla hör den här frågan bättre framöver. Och då ska vi nog kunna rulla det framåt. Och Veronica, vad säger du avslutningsvis? Jag tror att Nordiska rådet och Nordiska ministerrådet har en väldigt stor roll att spela här. Är det så att vi i våra respektive partigrupper alla bestämmer att nu lyfter vi den här frågan tillsammans, nu driver vi den här frågan, så kommer de parlamentariker som finns representerade där att ta det tillbaks till sina länder och ministerrådet kommer att få uppgiften att se till att ni löser det här. Och finns det en stark vilja hos parlamentarikerna i Nordiska rådet och i ministerrådet, då kan vi ha den här frågan löst inom 5 år. För i dagsläget är tekniken delvis ett problem, men tekniken går också framåt. Och vi måste se möjligheter i det vi vill göra, inte bara se problemen. Så jag tror på det. Med dessa optimistiska ord så är det väl lämpligt att sätta punkt för denna diskussion. Och då tackar jag Lars-Åke som presenterade rapporten, Karin Åström, Veronica Törnros, Simon Lundgren, Raimo Pärssinen och Voito Visuri.